Nu ska vi jaga ripa med min gode vän Johan och hans bror Anders. Är du taggad? Ja, både rädd och glad och sådär. Ja, men det är superhärligt. Ja. Och vi vet ju inte hur det går och hur riptillgången är förrän vi kommer ut. Nej, så är det. Men hundar och husse. Ja, du hörde det. Annat är taggade. Nej, men det här ska bli superkul. Nu ska vi ha kräftskiva och sen kör vi igång, va? En lugn kräftskiva. Absolut. Jo. Oskar? Ja. Hur tänker du med choker? Choker. Nej, men jag kör jag råkade ha samma som dig, men det. Ja. Gult och grönt. Nej, men då har du två, det är olika, de är olika trånga och olika öppna. Ja. Det är ju för hur man ska liksom forma svärmen. Och då är, ska vi se, den här nedre gula är kvart. Full är så trångt som det kan vara och kvart är mest öppen. Så då kör jag kvart i nedre och så har jag halv. För att ofta skjuter man ju skott nummer två kanske på lite längre håll. Ja, då ska den hålla ihop längre. Ja. Och så vill jag ha en ganska tajt svärm så att man inte skjuter fåglar, träffar fåglar i onödan vid sidan om i misstag. Och det här är så, samma så som vi hade när vi övningssköt. Mm, det är samma. Jag brukar köra det. Antingen kvart halv eller halv halv. Jag byter ganska sällan. Ja. Preparing for touchdown. Okej, Oskar. Det här är första gången jag jagar ripa på fjället. Jag har ju egentligen ingen aning om hur det här ska gå till. Jag har mina funderingar. Det här är ju stående fågelhund. Som skiljer från ställande. Det är ju när den står själv på en älg till exempel. Ja, just det. Men stående, då markerar den. Och i stort sett fryser i steget. Och pekar, här är den. Då står hunden. Och då går man upp i linje bredvid hunden på varsin sida. Och sen när alla är redo, då ger man signal för hunden att avancera och försöka stöta upp fåglarna. Och då gäller det att hänga med fram och vara i linje med hunden så långt som möjligt. Så man kan gå fram tills fåglarna går upp. Och när de går upp, då släpper man ut dem lite. Så ska vi försöka se till för hunden att stanna. Och sen tar man skotten om möjlighet eller skottchans ges. Det är väldigt viktigt att ha koll på varandra. Därför är det bra med signalkeps. Mm. Och jakten börjar nu. Nu. Exakt. Då byter jag keps. Ja. Ja, nu har vi ju, som du känner, vinden i ansiktet. Då försöker vi jobba av den här lilla dalgången i vind. Försöka få ut hundarna så att hunden gör jobbet. Och sen, och vi kan gå strategiskt här högt. Men nu stannar den ju till två gånger. Det kan betyda att det kan vara någon gammal vind eller... eller måste hon känner inte någonting. Ibland kan det bara få lyssna och titta också. Så här. Men när de väl hittar fågel, då fryser de helt. Ja, då blir det ganska tydligt. Ja. Står de och viftar lite på svansen, då är de osäkra. Då kan de löpa eller att det inte är helt hundra. Men när de blir helt stilla, då vet man att nu är fågeln där. När man stöter en grupp, lyfter de och flyger iväg långt eller? Det är olika. Ibland så kan man se dem försvinna ner i dalen och så liksom flera hundra meter bara försvinna över en knäpp. Mm. Eller så ser du dem landa på kanske två kullar bort. Okej, okay. Då går man på igen. Kan man gå igen beroende på hur mycket man har skjutit och
Eller man kanske bara stött dem och inte har skjutit på dem alls. Normalt sett, det här är ju optimalt. Här har du liksom, kan de ju hitta skugga, hitta fukt, kan äta. Såna här är ju värt alltid att ta liksom runt så här. Men det är tört. Ja, det är det. Den fick du, va? Ja. Bra, tjejen. Bra. Kom, gumman. Ja, du var lite olydig och gick efter. Kom, loss. Tack. Jag svänger mellan hopp och förtvivlan. Ja, verkligen. Och helt plötsligt man går här och sparkar. Så bara står de helt stilla. Men det hänger på här ifall att det är fler. Den andra flög ju upp. Ja, jag sa det. Upp sådär, så vi kan ju ta en sväng upp där. Men vi hann ju aldrig fram. Nej. Och liksom göra kommando, utan de gick bara upp. Nu ser du, men det blir ganska instinktivt att man måste... Ja, det finns ingen tid att fundera. Nej, men alltså det är inte ovanligt man står nu och pratar så här och tycker att det är över. Nej. Och så sitter det ripa kvar. Och så bara lyfter och trycker liksom. Ja, men alltså, så att man ska inte slappna av för mycket. Jag tror hon står. Häng på, Kalle. Det var inget, eller? Nej, där kan de kan ju ha suttit där för ett tag sedan och sen gått iväg, sprungit iväg. Så de är säkert i området här, eller lyft. Och, så jag tänker att vi går tillbaka och tar våra ryggsäckar och så låter vi henne fortsätta ut. Men där är viktigt. Ska vi hålla koll på henne? När det kom, hon stod där mot det lilla krönet. Då är ju risken stor att de lyfter på toppen över. Så där gäller det att ligga på. Ja. Så komma upp i höjd med hunden. Så att du tänker att när de reser så måste du också vara så pass långt uppe så att du kan skjuta över. Just. Så man måste vara aktiv själv och liksom... Nu smäller det mitt i snacket. Japp. Det var fler. Ja. Ja, nu ska vi delar du på oss för att försöka hitta var fåglarna ligger på för höjd. Och då
gick Johan och Anders på en jättestor kull. Eller om det är flera kullar som har slagit ihop sig. Så det var ungefär 30 fågel som gick upp. Och vi hade fel vind där vi gick. Så vi gick med vinden. Så nu skyndade vi oss tillbaka till Johan och Anders. Och nu ska vi prova på de här fåglarna som har spritt ut sig framåt i rätt vind helt enkelt. Ja! Ja! Är ni med? Ja! Yes! Så ni den eller? Ja du Kalle, kom. Lås. Tack. Grattis! Tackar, tackar. Det är en kyckling. Ja, jag tycker det är gott med kyckling. Kör vi. Ja! Gå fram lite. Loss. Tack. Det var en fin situation. Ja. Och synd att Sita gick efter lite här annars. Annars var det ju så som man vill att det ska vara. Ja. Hunden står, man har tid att gå upp på linje. Och så gjorde hon en avans. Då fick hon inte upp den. Då kunde man gå fram lite till. Och ytterligare en avans. Och då reser fågeln. Ja. Optimalt, då stannar hunden. Och sätter sig. Ja. Och då är hon ju helt ur spel. Liksom, och ingen risk att man skjuter... Att hunden är i vägen på något sätt. Gå fram, Kalle. Gå fram. Ja! Jag har haft mycket fågelkontakt nu. Vi har en hund som inte riktigt gör som vi vill, som går efter lite. Då kan man inte blama henne för skyttet den här gången. Eller vad säger ni? Nej, det får vi nog ta på oss själva. Ja. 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 Här då. Men jättefint, stod jättefint och gjorde en bra avans, men det blev ingen fågel. Nej. Det fanns bly i luften. Ja, och då finns det ju, den flög. Och då finns det ju hopp. Hopp. Vi kör vidare. Och Kalle, ny dag, ja, nya möjligheter. Så är det. Hur känns det efter gårdagen? Alltså det är ju tudelat som man säger. Kroppen har fått sig en genomkörare. Nej, men det var kul även om det var tufft. Jag är inte van att gå med elitsoldater upp på berg som det är Johan som aldrig slutar gå. Men det var häftigt. Vi hade ju lite trögt fram till lunch och sen kändes det som att det var ripa bakom varje hörn ett tag där. Exakt, det är ju så ripjakten kan vara, att man behöver hitta höjden de ligger på. Ja. Så vi gick ju helt tomt egentligen fram till klockan 3. Ja. Vi såg en annan ripa gjorde. Ja. Och sen så gick vi på den här jätteansamlingen med 30 fågel. Ja, och splittrade den och sen var de liksom överallt. Ja. Och sen hade vi jakt resten av eftermiddagen. Ja, det var häftigt. Ja. Jag fick skjuta 1,5. Första? Första ripan, och sen var vi 3 som sköt på den andra och alla var ganska säkra på att det var jag som dödade. Ja. Men vad kände du kring själva jaktmomentet? Var det som du trodde? Ja, men det var faktiskt som jag hade föreställt mig, att hunden från ingenstans, att vi går och tittar hela tiden på hunden och sen bara fryser den. Ja. Och då är det så här, alla blir helt så här, nu är du på gång liksom. Ja, och lägger av sig ryggsäckar och laddar bössor och
Men sen när frågan väl går upp, då blir det ganska hetsigt. Ja, det går snabbt. Det går snabbt och det är mycket som händer. Och så att den jag sköt kom ju bara från höger så här, så jag kan inte ens förklara vad som hände. Följde jag med den? Det tror jag att jag gjorde. Gick jag förbi den? Ingen aning. Uppenbarligen. Utan bara, ja, jag måste ha gjort det. Ja. Ja, då hoppas vi att det går lite, inte lika trögt på förmiddagen som det går. Nej, det känns ju som att vi har fått en liten uppfattning om var de är i alla fall. Testa på samma höjd. Ja. Vi kör. Ja, det gör vi. Bra! Kom, bra! Tack, bra! Snyggt! Bra! Snyggt! Jag ska säga att det är en orrhund. Grattis! Jävla fina! Ja. Det var lite håll det där. Ja. Men vi har ju tre till, åtminstone, som gick upp däråt. Ja, här gick det snabbt. Ja, men verkligen. Det här är typiskt orre och tjäder, att de springer. Att de står och sen gäller det att hänga på, för då börjar de springa och så lyfter de halvlångt framför. Som ett flygplan. Nej, inte det, men utan de sitter inte och trycker, utan att de springer. Och då gäller det att vara med när de reser, så att man liksom, och då måste man hänga på hunden. För om man då står och väntar bakom, då kommer den resa på alldeles för långt håll. Sita. Bra! Alla andra är fortsatt med. Det kan vara fler här. Så kom upp ni. Så att den som är längst ner är här. Bra, Sita. Bra, gumma. Kan vara den som hon sköt. Här! Här! Oskar, sköt du före mig eller efter mig? Före. Tyvärr före. Jag väntar och väntar och väntar. Ja. Men vad är man säger? Delad glädje är dubbel glädje. Ja. Ja. Ha? Det var de tre som stack över krönet. Precis, och de satt ju så här ganska samlat. Att, och hon stannar ju jättefint här också efter skottet. Ja, men idag så har du faktiskt... Plätten har ramlat ner lite kanske. Det är inte skolboksexempel, men det är bättre. Ja. Står hon. Var tittar hon då? Uppåt. Ja! Nej, jag sköt aldrig. Kalle! Nej, jag sköt inte. Nej, jag vet. Varför inte? Nej, jag tyckte att den var rakt i linje med det här trädet. Sitta, kom! Bra, gumman. Ja, jättebra. Kom, vi ska ta vind. Kom. Nej, det gäller alltså. Här måste man vara... Man måste ligga på. Ja. Är det bara säkert, då är det bara... Ja, just det.
Fick du den sista eller? Ja. Så det går uppenbarligen att skjuta igenom grenar då. Vi tar överge Kalle här. Han har kastat in handduken. Han ska vakta hunden här så länge. Så vi får presentera en ny medlem i kanalen. Johan istället. Så, vi tar på oss för ryggsäckarna så jagar vi oss framåt. Det låter som en bra idé. Det var en Kalle och då får vi hoppas att det kanske finns en kull i närheten. Sen går vi runt den här då, och ner sen. Ja, det skulle så har vi ju hämtat vind. Det känns som man gärna vill ha med ganska mycket sjökant va? Det känns som att där vi har hittat dem har ju varit lite möjlighet till liksom lä och skugga. Ja, precis. Jag tror att kullarna neråt är hetare än här ute på det platta. Dag 3 på Ripfjället. Jajamän. Ja, men idag är det nog 10 grader kallare än igår. Ja. Så vi har 10 grader plus, vilket egentligen är optimalt. Ja. Det har regnat i natt. Så att, nu har vi fått klä på oss. Det blir betydligt svalare för hundarna. Mm. Som har ganska tufft när det är närmare 20 grader. Så att, och nu kan ju också ripen ha flyttat sig lite beroende på att det är fuktigare och svalare. Och lättare för hundarna att hitta ripen också, har jag förstått. Det är lite bättre vittring när det är lite svalare. Ja, just det. Jävligt läckert där, det går inte liksom att säga någonting om vad jaktformen som sådan är liksom. Ja, ja. Den skiljer sig så mycket från annan jakt tycker jag. Ja, verkligen.
Man har... Toffi står! Yes, jag fick en! En lågflygare. Den kan du komma till mig med. Ja, den kan du komma till mig med. Den här flög alltså längs marken. Ja, då ser man hur lågt de kan flyga. Ja. Men jag tror vi kan ha fler. Så vi ska inte snacka bort det här för mycket. Skönt att få ta en liten paus här mitt vid lunch. Ja. Vad kör vi med för hundar då? Det kan vara värt att nämna. Ja, vi har ju bara två hundar med oss. Men det här är Sita, min pappas hund som jag har fått låna. Det är en strävhårig forster. Det är alltså en stående fågelhund. Och det finns ju ganska många raser som har de här egenskaperna. Strävhåriga forstern är kanske inte den liksom främsta stående fågelhunden. Det är lite mer en allround-hund. Mm. Alltså den kan... apportera väldigt bra och den kan kanske stöta på klövvilt. Om du tar en setter, engelsk Gordon setter, eller en pointer, så är de lite mer vidsökta. Och kanske till rygga lägger mera yta. Mm. Så du behöver inte gå så mycket själv som jägare, utan hunden söker. Det finns ju forstare som söker väldigt bra också. Men vilken är den vanligaste hunden för den här jaktformen? Ja, men så åker du upp här så tror du hittar flest... pointrar och setterar, kanske korthårig forster också. Ja. Nu är inte jag någon expert på det här, men det är de som jagar mycket fjäll har ofta lite mer vidsprungna. Och det här att de går fram, känner vittringen av fågeln och bara stannar, är det någonting som ligger i genetiken? Eller? Nej, exakt. Det är ju liksom genetiskt. Så kan man ju främja beteenden. Ja, belöna. Att det är liksom så, stärka upp det. Men en hund som står bra, det är ofta ett... Alltså att de står, det är naturligt. Ja. Så du kan inte ta din labbe och liksom få den stå. Nej. Utan man kan ta en valp som är 8-10 veckor. Och sen så ta en vinge från en fågel och bara slänga över framför dem. Och då kan de nypa dem, en liten valp, står. Så det är ganska häftigt att se att det är ett genetiskt liksom beteende som man har avlat på. Ja. Men vad är en perfekt jakt? Situationen tänker du på. Ja, men som vi har nu när de har stått. Nu är ju, jag är ju inte den som uppfostrat Sita, så jag ska inte ta åt mig äran för någonting. Och kan du också skylla ifrån mig lite att hon går efter. Nej då, men skämt åsido så vill man ju att hunden står. Och då ska vi kunna komma upp och ställa upp oss så vi är redo i position. Och sen skickar man på hunden på avans, som man säger. Och sen vill man att hunden ska sätta sig ner helst när fågeln reser och sitta kvar där. Och då kan man i lugn och ro skjuta utan risk för hunden. Nu har jag inte riktigt fått det att funka. Att hon går efter och kanske knallapporterar lite. Vilket gör att ibland ställer det ju till det. Att hon går efter och då kan man inte skjuta för att hon är i linje för fågeln. Nej, vi hade ju en sån situation här. Ja. Så det är inte bara provmässigt och så som man får bra poäng om de inte gör. Utan det är också en praktisk funktion när man jagar. Se till, de kommer nog gå ut i vind som de har gjort. Så håll två stycken nedanför. Du fick två, va?
kommer. Vi hade Sita, stod jättefint. Vi kom upp på linje. Så reste sig 4-5 fåglar. Så att jag och Anders sköt båda på en. Och sen kom den till som jag fick till höger om den. Som gick också lågt. Så att det var roligt. Fin sekvens. Och så kom solen. Men de verkar otroligt varska. För att vi hann inte skicka fram hunden förrän de lyfte. Så att det var tur att vi var beredda. Såg du? Vänta, vänta! Ah, du är duktig! Ah, du är duktig! Ah, du är duktig! Bra! En liten kall och stor kallar. Det här var ju ganska rolig jaktform, måste jag säga. Här har vi en så här typisk grop för ripan där de äter lite grus och sand. Och det här behöver de för att smälta maten i sin muskelmage, kallas det för. Och där har de det här gruset och sen så jobbar den och finfördelar födan innan det går ner vidare i magsäcken. Så att de här små groparna som man hittar så här, det är typiska spår av att det finns riper i området. Ja, hon har stått stilla länge. Ja, bra. Kalle, Kalle. Hon står mot oss. Ta av dig. Kan hon sitta på oss, eller? Rypen är hitet. Den är mellan oss och hunden. Är ni med? Ja! Ja! Där är nog träffat. Åh, bara en. Tar de där tornet. Nu har vi ju gått i medvind hela eftermiddagen, vilket är ganska svårt för hundarna. För måste de komma ner i vind och sen få sig. Nu stod Sita mot oss. Men när hon gick på så hade fågeln sprungit lite. Och sen när hon gick upp så var hon tyvärr lite i vägen. Så blev skott på lite långt håll som jag tror var träff i. För fågeln gick ner ganska snabbt här borta. Så vi går efter och ser om vi kan hitta den. Ah, där var den! Bra! Här var den. Här kan man lura sig. Jag tror den hade bly i sig. Man ser någon fjäder såg vi... när vi sköt. Och då tål de inte så mycket mer än några träffar. Så de är ganska lättskjutna riporna. Så man ska alltid gå och kontrollera om man misstänker att de har blivit träffade. Och den här har flugit. Och den låg ungefär 100 meter ungefär från där vi stod. Så att... Fint. Thank you.
Ja, det är en liten sten här bara. Du, har du några extra skott med det? Yes. Får du mina sista. Perfekt. Varför kör vi med just de här? Förutom att det är en ripa på kartongen. Nej, men det här är ju en blypatron med 6. Och det är då storleken på hagel. Och sen är det 32 grams laddning. Och det innebär då att det är då 32 gram med hagel. Mm. Och 6 är ganska små. Så hade du tagit 32 grams fyror, då hade det varit färre hagel. Men kralligare. Ja, men kralligare. Ja. Men då, nu får du ett tätare mönster. För du behöver inte ha mer hagel än så. Alltså mer bly. Tyngre. Nej, de är ganska lättskjutna. Ja, det har vi sett när man sa, men jag tror det träffar. Då kanske det bara är en, de tål... ett hagel som är, har träffat också. Exakt, och då vill man hellre ha en tätare träff. Just det. Ganska intresserad. Vad menar du? Vad menar du? Vad menar du? Ut där, ut där. Ut, Kalle, ut. Kalle, häng på, häng på. Häng på. Är ni med? Ja! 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 Bra sitta! Jag har skott på en pitti. Ah, bra gumman. Bra. Kom. Lass. Tack. Mm. Sjöfågel. Men då har vi jagat ripa anno 2022. För mig första gången. Vad tyckte du då? Jag tyckte det var ashäftigt, rent ut sagt. Vad var roligast? Nej, men alltså, det är svårt att bara peka ut en sak. Ska jag sammanfatta det så är det ju dels miljön man jagar i. Att se hundarna jobba, stannar upp och så bara går vi ut på linje. Alltså det är så jävla riggat liksom. Och sen bara, avans! Och då är alla beredda. Och sen liksom, nej, det är... Och sen, ja, jakten i sådan. Det har ju flygit lågt, det är ganska svåra skott. Och... Det är svårt skytte. Ja. Och det jag tycker är häftigast är ju hur... Att det är vilda fåglar. Du vet inte var de ligger. Ena dagen kan de ligga ganska högt. Eller som det låg för oss här, vi hittar dem precis nere vid vatten i strandkanten. Och hur man kan gå en hel dag, eller... En halv dag. En halv dag gick vi. Och gick, hittar ingenting, hittar ingenting. Man har hoppet i höjd med fotknölan ungefär. Mm. Och så helt plötsligt står hunden, då bara... Ja. Och så är livet toppen igen. Ja, och det är ju... För mig i alla fall som har lite ljumskproblem och är ganska otränat så var det ju en utmanande jakt. Men så fort hunden ställer sig, då slutar det göra ont i både ljumska och knä. Tröttheten bara rinner ur kroppen och man är bara... Sådär liksom. Men nu har vi kanske det bästa kvar. Vet du vad det är? Nej. Det är ripmiddagen. Ja, det är kväll det. Det är kväll det. Mm. Sista kvällen, då äter vi ripa. Så nu ska vi ta och plocka några från första dagen. Som vi ska ja, de har ju fått möra några dagar nu. Ja, de har ju hängt nu här på stugväggen. Så vi ska plocka några välvalda fåglar.
Och sen ska vi avnjuta bättre. Och imorgon så börjar den långa vandringen hem. Det är den du har bävat för sen vi kom hit. Ja, men jag har bävat för den innan vi åkte hit. Helikopter upp. Det funkar för mig. Ja. Men nu är vi i form. Ja, men nu känns det faktiskt bra. Så vad säger vi? Ja, men vi får väl hoppas att tittarna tyckte det här var ett roligt avsnitt. Och det kommer ju komma massa fler avsnitt. Vi är här och vi är på. Så tack för idag. Ja, slut för idag.